Hejsan, Fredrik Håkansson här. Jag ska i den här filmen visa er kort hur man använder Sites i vår Google-miljö som vi har i Falkenbergs skola. Vad är då Sites för någonting? Jo, Sites är det verktyg i Google där man kan bygga webbsidor. Och fördelen med det här verktyget är att det går att koppla väldigt enkelt andra funktioner i Google till de här webbsidorna, vilket kommer att visa senare. Ni når Sites genom att när ni har loggat in, klicka på Sites här uppe i den svarta listen i ett sökfönster eller om ni befinner er inne i mailen eller liknande. Och då kommer vi rakt in här. Här på första sidan så ser ni de sites ni har byggt, eller de sidor. Jag har i det här fallet byggt 4 olika. Och vill jag bygga en ny, jag kan bygga hur många som helst nästan på. Så trycker jag skapa. Och då får jag här upp första frågan. Vad vill jag kalla min webbsida? Och då får jag här namnet på webbsidan. Och här nere får jag adressen. Här ser jag att Fredriks webb, eller Fredriks testplats som jag kallar den. Kommer heta Fredriks-testplats. Nu vill jag inte ha det så utan jag vill ändra det på det här sättet. Fredriks-testplats i ett enda ord. Det kan jag göra. Jag kan modifiera det här. Sen har vi nästa laval att göra. Det är teman. Som det står här är tomall. Jag kan välja olika teman att ha som bakgrunder och så vidare. Klicka på välj tema. Så får jag här upp flera olika alternativ att bygga efter. Och det kan jag lätt genom att markera här. Välja då ett av de här temana. Det jag väljer här det är ingenting jag behöver ha för all evighet sen. Jag kan lätt ändra detta. Men här kan jag då trycka skapa. Så tar Google-verktyget och bygger grunden för mig. Och jag kommer rakt in här där jag kan börja jobba. Hur gör jag då för att jobba i det här? Jo, här uppe har jag verktygen. Klickar jag på pennan så får jag fram verktyg här för att redigera sidan. På spara så kommer jag tillbaka. Vill jag ha nya sidor i min struktur så klickar jag här på ny sida. Och då får jag frågan. Vad vill du ha? Vad ska den heta? Då kan vi kalla den för nyheter. Och tanken med att jag, bakom att jag kallar den för nyheter det är att jag har nämligen olika typer av webbsidor jag kan bygga olika grundmallar. Jag kan ha webbsida, jag kan ha meddelande, filarkiv, lister eller en startsida. I det här fallet så vill jag ha meddelanden. Jag vill ha ett nyhetsflöde här. Och sen bestämmer jag var jag vill lägga den i min struktur. Och jag ska lägga den under hemsidan, under min toppsida alltså. Och så trycker jag på skapa. Då kommer vi se här att nu befinner jag mig på sidan nyheter och i min struktur så har jag hem här uppe och nyheter här. Jag kan utan problem här nu flytta mig i strukturen, klickar på hem så kommer jag till första sidan där jag kan jobba vidare.